Arvingarna tvingas ryta ifrån, tydliga orden till fansen, det fungerar inte så. Folkkära bandet utsatta för bedrägerivåg, nu ryter Arvingarna ifrån och varnar fansen. Falska konton som försöker bedra er på pengar eller känslor, säger bandet i en video på Instagram. Arvingarna har under sommaren varit ute på ett intensivt turnerande, men nu skakas bandet av en bedrägerivåg. I ett klipp på Arvingarnas sociala medier varnar de fansen för att det förekommer bedragare som utger sig för att vara bandet eller bandmedlemmar. Bedragare lurar fansen. Arvingarna här. Det figurerar jättemycket falska konton just nu på både Facebook och Instagram. Jättemånga konton som utger sig för att vara vi i Arvingarna, Privat Kim, Privat Tommy, Privat Kaspar och Lasseman, säger bandets frontfigur Kaspar Jainbrink i videon, och får medhåll av bandmedlemmarna. Han fortsätter. Vi har inga sådana konton och vi söker inte kontakt med er där ute. Vi har våra plattformar som vi använder för att marknadsföra Arvingarna, tala om var vi spelar, vad vi gör och dela andra roligheter som vi skickar iväg. Vi skulle aldrig heller någonsin begära pengar från er där ute, aldrig någonsin, fyller Tommy Karlsson i. Så om det är någon som frågar er om pengar eller det uppstår en kärleksrelation eller någonting, så är det falska konton som försöker bedra er på pengar eller känslor, fortsätter Kaspar Jainbrink. Säljer falska VIP-biljetter. Bandet varnar även fansen över att bedragare har lurats med falska biljetter inför julkonserten Christmas Night. Där har fans köpt biljetter från konton som utger sig för att vara bandmedlemmar. Folk tror att de köper biljetter till konserten, VIP-biljetter, från oss, men det fungerar inte så, säger bandet och förklarar att det enda sättet man kan köpa biljetter är via bandets officiella biljettförsäljare och ingen annan, säger Kaspar Jainbrink. Under videon har bandet skrivit att man inte ska svara personer som utger sig för att vara bandmedlemmar, om man kontaktas ska man blockera och anmäla kontot på direkten. Var rädda om er där ute. Kram från Arvingarna, skriver bandet avslutningsvis.